Ja, hejsan. Jag tänkte ta och tipsa lite grann om hur vi sätter upp en miljö som kan vara bra att använda sig av när man håller på att utveckla saker och ting. Jag har min setup på miljö och det är någonting som jag har märkt som passar för mig i alla fall. Sen finns det kanske lite små ändringar hit och dit som du vill göra, kanske för din egen skull. Men det här är i alla fall saker som jag kan rekommendera. Om vi börjar med webbläsare så spelar det inte så superduper stor roll vilken webbläsare vi har. Det vi siktar på är ju såklart att göra någonting som följer standarder istället för följer webbläsare. Men någon dialekt av Chrome eller Chromium kan ju vara lämpligt kanske använda sig av i och med marknadsandelen är som klart störst för den där. Personligen så använder jag en Windows, så jag kör en webbläsare som heter Chromium Edge som är den relativt nya spelaren på banan. Det är ersättaren till gamla Internet Explorer och gamla Edge. Och den heter nu Chromium Edge. Den bygger på Chromium-projektet som till exempel Google Chrome och så vidare gör också. Den fungerar precis som Chrome fast passar mig lite bättre, så den kör jag just nu i alla fall. För att prova saker och ting så brukar jag alltid ha åtminstone tre webbläsare som jag kollar i. Någon Chrome-variant, någon Firefox-variant och någon Edge-variant. Eller någon annan Microsoftig variant. Skadar inte heller att ha en Safari. Men framför allt så är det då standarder vi kodar efter och inte efter en specifik webbläsare. Men det är ändå bra att ha koll på vilka webbläsare som är någorlunda störst så att vi kan jobba efter dem så att säga. Så webbläsare, den behöver vi ju. Sedan kom vi till kodmiljön och där kan jag rekommendera Visual Studio Code. Här ser vi URL:en till där man laddar ner den. Så Visual Studio Code är en extremt bra kodmiljö skulle jag säga. Den finns för alla plattformar och den är GPL-licensierad, det vill säga alla kan använda den här. Och den är riktigt bra. Om vi ska kika lite grann närmare på just kodmiljön Visual Studio Code så har jag den här. Så ser den ut. Det första man ska göra är installera de extensions som man behöver. Visual Studio Code kan, vad ska vi säga, lite grann när man installerar den, men att bygga ut den, det är det som gör det hela bra så att säga. Det är det som skiljer bra och dåliga editorer åt helt enkelt. Om vi trycker på knappen där så kommer vi till de extensions som finns. Och här är de extensions som jag har installerat. Det behöver absolut inte du ha. Men det finns några här som jag tycker är bra. Beautify. Den är viktig. Det är det viktigaste pluginet jag har. Jag kan inte skriva kod utan Beautify. Det Beautify gör är att den indenterar och snyggar till kod. Det gör att jag kan se mycket lättare om jag skrivit fel någonstans eller inte. Så Beautify, den är viktig. Sen ESLint. ESLint kommer att hjälpa till mig när man skriver exempelvis JavaScript och den kommer även att funktionskontrollera HTML-kod och den kommer att ge varningar på CSS-regler och så vidare som jag kan tänka sig ha skrivit fel. ESLinten är också en sån här absolut fundament som vi behöver för att koda. Vidare. HTML-hint. Också en viktig grej. Den ger mig massvis med hintar om saker som jag har gjort bra och dåligt i min HTML-kod. Jag behöver inte kanske nödvändigtvis skicka ut all kod hela tiden på validatorn. Eftersom jag nere i hörnet kommer att få error och varningar om jag har gjort någonting fel på grund av HTML-hinten. Nästa grej.
IntelliSense får CSS class names in HTML. Den pluggen kommer att hjälpa mig att skriva kod mycket snabbare eftersom den kommer att känna av vad det finns för CSS-klasser och så vidare. Så den pluggen blir viktig. POP kanske vi inte ska hålla på med. Prettier använder jag för att snygga till kod som är gjord i Angular och sånt där. Python för att jag tycker det är kul. Så utav de som är viktiga då, så Beautify, ESLint, HTML-hint, IntelliSense for CSS class names, det är de som är viktiga. De måste man ha, utan de så kan man inte koda någonting bra och snabbt liksom. Sedan har jag ett tema som heter Atom One Dark Theme. Det tema tycker jag är bra. Jag tycker om färgerna i det temat. Det tillför liksom ingenting mer än färger i ett tema liksom. Sen tycker jag att ikonerna som finns i VS Code Simpler Icons with Angular Icons är trevliga. Så den har jag också installerat. Så det är väl de pluggarna som är viktiga att använda sig av. Så här ser vi hur det kan se ut. Jag tycker det är smidigt att se skillnaden tydligt här på CSS och HTML-filer exempelvis. JavaScript är också tydligt. Så det är de pluggarna som jag har och det är de jag rekommenderar att man kör. Sen, om vi går in under File och Preferences och Settings, så kommer vi till globala settings i Visual Studio Code. Om vi trycker på den där knappen så får jag upp de settings som gäller för mig. För att Beautify-pluggen ska funka så behöver den där raden vara med. Editor.formatOnSave och den ska vara satt till True. Sedan kan man ändra storleken på fonten här också. Editor.fontsize. Du kan sätta massvis med saker i den här kodeditorn. Jag har till exempel satt in att vad det gäller C-sharp så ska den inte hålla på varna om jag har utvecklingsmiljön eller inte. Jag använder dessutom POP och Python och så vidare. Så här har jag då matat in de path som gäller för att komma åt Python och POP till exempel. Men det ligger lite utanför. Vilket icon theme och vilket color theme jag använder mig av, det kommer automatiskt att skickas in här av när du installerar, om du installerar den här temat och den här ikontemat också. Och sedan så kan vara smidigt att lägga på om du ska skriva i alla fall kod som har med, vad heter den? React och så vidare att göra. Då kan det vara bra att säga att du vill använda en specialformaterare som heter Prettier VS Code för att snygga till JavaScripten i React. Annars kan det bli lite knepigt. Men i alla fall så där ser min settingsfil ut. Så, det var webbläsare och det var kodmiljö. Det finns en grej som hjälper till en hel del med att skriva kod och det är att ha en snippethanterare. En snippet är en liten fil som jag skriver en text och den texten kommer att ersättas av något annat. Jag kan visa, jag använder en snippethanterare som bara finns för Windows och den heter BeefText. Den är gratis och här har jag då en samling med alla mina snippets. Vi kan väl ta och titta på en snippet. Om vi tar exempelvis jQuery Starter-snippeten, dubbelklicka på den. Får vi upp här att keyword för den här snippen är snabela. Här kan du skriva vilken text du vill. Jag brukar ha snabela och så någonting. Det indikerar att det här är en snippet jag vill ha in. Snabla jQuery kommer att ersättas med texten som finns i snippeten här. Så om jag skriver in snabla jQuery så kommer den att ersätta den texten snabla jQuery med den här biten. Och här har vi head och den tar in massa saker, hämtar Google-fonter, hämtar in jQuery. Och sedan så gör den en liten lokal stilmall. Den
stilar om lite saker och sen så gör vi en ruta och här har vi lite resultat. Det är den här snippeten helt enkelt som kommer att ersättas. Om vi tar någon annan, min CSS-reset till exempel. Om jag skriver snabbla CSS-reset så kommer det att ersättas med Meyers CSS-reset på det här sättet. Kan vi ta och visa ett exempel på det där. Om vi tar och gör oss en... öppnar en mapp. Skrivbordet blir bra. Eller kan vi göra en katalog här. Gör en katalog som heter Slask. Och den mappen tar vi och öppnar. Här under så får jag möjligheten att göra nya filer, nya mappar och så vidare. Jag gör en ny fil som jag kallar för slask.html. Om jag nu vill använda mig av den här snippeten. Här ser vi att här blir det gult. Och här har blivit en varning och då kan vi klicka på varningen här nere och säger doctype must be declared first. Så jag har fått ett varningsmeddelande utan att ha skrivit någonting. Smidigt. I alla fall, om jag nu ska använda min snippet, låt oss säga att jag vill ha den här jQuery starter snippeten exempelvis. Då skriver jag helt enkelt bara jQuery. Och kadunk säger det. Och så blir det, ta bort den här rutan här nere. Jag skriver jQuery starter och den ersätter med den här texten. Jag kan nu spara filen. Och i webbläsaren tar jag och öppnar den här. Och då ser jag, så här ser det ut om jag bara matar in den där. Kan väl ta och testa något annat. Hoppa tillbaka till kodmiljön. Sudda bort allt det där. En av pluggarna som jag använder mig av... ge mig möjligheten att bara skriva exempelvis HTML och då kommer det upp olika saker som jag kan infoga här. Ett HTML5-dokument till exempel. Trycker bara på Enter och så får jag den inkluderad här. Kan sätta ett annat namn på den. Om jag vill använda mig av en CSS-reset så hade jag en sån. Jag skriver reset. Kolla nu när jag trycker på spara. Schmuck. Där kommer Beautifyen in och hanterar det här och gör så att det helt enkelt blir snyggt. Jag matar in en Cloudflare CDN som i sin tur innehåller en mini-reset. Och på det sättet så får jag in en reset på det här. Så... andra bra grejer som de här pluginen hjälper mig med. Om jag vill ha en wrapper runt min sida. Div.wrapper. Och så trycker jag på Enter. Vi ser här att det här är en M1-förkortning för att skriva div-class är lika med wrapper. Jag trycker på Enter. Och jag har fått en wrapper. M1 är också en sån här bra grej som är inbyggd i Visual Studio Code. Med M1 så kan du göra många saker mycket, mycket enklare. Det är svårt att lära sig, men när man väl har lärt sig M1 så blir det ganska smidigt. Låt oss säga att jag vill göra en UL LI-lista. UL pil LI, nej. UL gånger 5 LI, nej. UL sån är det, va? Om jag till exempel vill göra en UL-lista med 5 stycken element så skriver jag UL pil li gånger 5 punkt item. Punkt betyder att lägga en klass på någonting. Gånger 5 ger mig 5 stycken. Li har det som vi vill ha som list item. Och sen ska allting finnas i en UL. Jag trycker på Enter. Så har jag fått med en UL li lista med 5 stycken prylar i. Så... M1 är en sån här inbyggd grej. Den är också smidig att lära sig eller bra att ha helt enkelt. Låt oss säga att jag vill ha en stilmall på det här. Jag kan naturligtvis skriva på riktigt. Och eftersom jag har lite plugins installerade så får jag hjälp med det jag ska skriva. Jag gör en fil som heter say style.css.
URL är lika med style sheet. Tycker man det här är jobbigt att skriva kan man naturligtvis göra en snippet för det här. Style sheet. Sådär, style.css. Kopiera det där och så gör jag en ny fil som heter style.css. Vad vill jag ha först i min stilmall? Jo, jag vill ha en CSS-reset. CSS-reset. Jag använder min snippet och schmokorunk så blir den infogad där. Om jag nu trycker på spara-knappen då blir det lite tokigt eftersom beautifiern gillar att beautifiera saker och ting och den beautifierar även min CSS-reset så den blir ganska lång. Det jag alltid lägger till sist i min CSS-reset är följande. För alla element vill jag använda box sizing border box. Ni vet margin och paddings, de landar ju på utanför och innanför ett element. Om jag har lite margin så kommer det på utsidan elementet och vill jag ha padding så kommer det på insidan elementet. Om jag då gör ett element som är 100 pixlar brett exempelvis och lägger lite margin på det på 10 pixlar så kommer boxen att bli 120 pixlar, alltså 100 plus 10 plus 10 liksom. Och för att använda liksom för att om jag gör ett element som ska vara 100 pixlar brett så vill jag att det ska vara, hör och häpna, 100 pixlar brett. För att se till att det är 100 pixlar brett alltid så säger jag box sizing border box. Det gör att både margins och paddings kommer inåt i lådan. Så, den är bra. Sen, varför inte ta och lägga på en lite kommentar eller en sån här block som gör att jag lättare kan se vad det är för kodblock som jag håller på att greja med. Här kan jag skriva saker och ting. Jag brukar börja så här. Så kopierar vi upp några stycken sådana block. Jättebra. Första blocket här, vad ska vi skriva här? Låt oss säga standard stuff exempelvis. Ska jag stava rätt också? Standard stuff. Okej, här kan jag då skriva lite CSS-regler som jag vill ska gälla för det här. Om vi tar och återvänder till våran sida. Vi hade en wrapper, jag tar bort det här som jag hade här. Hur vill jag att en sida ska se ut? Ja, exempelvis, vi kan väl ha en header. Med texten header i. Jag vill ha en main. Med texten main i. Ah, nu har jag simmat till bild. Ingen fara. Jag trycker på spara-knappen så är jag med igen. Jag vill ha en sidebar. Och jag vill ha en footer, säger vi. Sådär. Skriver lite text i den där också. Så, på det sättet vill jag ha min sida. På det sättet vill jag layouta min sida. Nu ska vi göra det här också. Om vi tar och tittar på sidan hur den ser ut än så länge. Sidan ser ut så där. Inte speciellt vackert, eller hur? En annan sak som ni säkert noterar är att jag inte använder någon blixt eller någonting sådär. Jag har möjligheten att installera den som ett plugin såklart, men jag använder aldrig någon blixt. Jag tycker blixten är hemsk. Den förvillar mig betydligt mer än den hjälper mig i alla fall. Nu ska jag layouta det här. Jag vill ha en header som ska gå tvärs över och sen ska main och side vara på varsin sida som vanligt och sen en footer längst ner. Det här kan jag ju layouta på en del olika sätt. Det finns ett bra sätt att layouta saker på i CSS som heter grids. Så jag säger display grid. Okej, vad vill jag nu ha för någonting? Jo, jag vill ha header, main, aside och footer. Vi tar och skriver upp dem så länge. Så header hade vi. Vi hade aside. Jag har min main. Och jag har min footer. Ska nu visa ett smidigt sätt att layouta på i grids. Jag ger alla de här ytorna ett namn. Så jag säger grid name. Nej, förlåt. Grid area. Förlåt, area heter det. H för header. Kan vi ta och kopiera de här bitarna.
Jag har en H för header, en S för sidebar, jag har en M för main och jag har en F för footer. Så, nu har jag gett mina ytor ett namn. Ett namn bestående av en bokstav. Så det är inte ett långt namn, men det är ett kort namn. Sådär. Grid template areas. Det är det bästa kommandot jag vet. Grid template areas låter mig istället för att hålla på med floatar och sånt där skriva helt enkelt i text hur vill jag att det ska se ut. Jag vill ha en footer och en längst ner och sen ska det vara två delar och sen ska det vara en header. Det blir väl tre rader om jag inte räknar fel. På den översta raden så vill jag ha header och sen vill jag ha main och sidebar och sen vill jag ha footer. Main-delen, låt oss säga att den ska ta upp tre delar och sidebar den sista fjärdedelen. Headen ska gå över alla fyra och sedan vill jag ha foten ska också gå den gå över alla fyra. Så där, färdig med layouten är jag. För att göra det lite lättare att se så kan jag väl säga att jag på min jag vill ha en vidd på den här. Nu ska vi se, nu håller jag på att spela in här. 500 pixlar säger vi. Jag vill centrera den så jag säger margin 0 auto. Och sen säger jag att den ska ha en bakgrundsfärg som är lite... Den får vara vit. Och sen så vill jag att min body ska ha en liten mörkare ton så jag liksom kan se det där. Dra till med... Blir det för mörkt? Vi kör den. Det. Så, spara den här. Hoppa till webbläsaren och kikar en reload. Och jag ser här, okej, 500 var lite att ta i åt det minsta hållet. Kanske dra till med 600 pixlar. Jag håller ju på att utveckla som bekant på en ganska liten inspelningsyta här. Men här ser vi i alla fall vad skillnaden blir. Om jag vill se lite mer visuella skillnader så kommer jag till nästa tips. Att kunna se skillnader. Jag brukar använda hiskliga färger när jag kodar. Bara för att kunna se var mina ytor är någonstans. Dra till med lite hiskeliga färger här på mina delar. Gult och turkos och sånt där. Starka färger. Vad har vi inte? F0F, den har vi inte. Så där, nu ser vi här att jag har ganska starka färger på. Vi tar och reloadar det där och ser att jo, det funkar. Speciellt så kan det vara viktigt att kolla på här att alla mina delar här, jag floatar så att säga ingenting. Det bara funkar. Så där, vi är tillbaka igen. Nu ska vi se här, vad hade jag för någonting? Jag infogade ju lite grejer här. Vi skulle kunna ta och lägga till en liten snippet som ger mig lite Google-fonter. Skippa det så länge, det tar bara tid. Låt oss säga istället att jag vill ha på min sida en font. 2 rems Kandara, säger vi. Och så säger jag ju med sans serif. Så... Det jag har gjort nu är att jag har tagit och lagt på en specialare för fonten och jag bara håller på att testspela in så det här ska inte användas liksom. Studsat i webbläsaren och kika på det där. Så, nu syns det lite bättre. Så där. Header, main, footer ser ganska bra ut, ganska smalt ut. Kan vi ta och bredda till den här lite grann. Vad sa vi, 600 pixlar, 700 pixlar då? Funkar det? Jag vill att det ska komma in på skärmen. Jag drar till lite grann 770.
30 pixlar. Så där, nu får det plats i alla fall. Så, kanske var lite att ta i med den fontstorleken på body här. Låt oss säga 1,4 rems istället på den där. Så där. Nu vill jag ha lite text på den här sidan. Den är ju boring. Så under main-delen här vill jag ha lite text. Tar och skriver en H2. Min rubrik nummer 2. Nu ska jag ha lite slasktext här. Jag har ju min beef-text och en av grejerna jag har i beef-texten är just snabbla bacon. Den infogar, jajamensan, bacon ipsum. Så jag skriver bara bacon, sparar och jag har fått 3 paragrafer bacon ipsum med p-taggar. Det här är en av de snippetsarna som jag har och de använder jag gör mycket. Vi kan väl ta och flytta en av kolumnerna och lägga den i sidebaren på det där sättet. Jag sparar hela tiden och sen varje gång jag sparar så indenterar min Beautify om. Och det blir läsbart helt enkelt. Så där, foten. Jättesmidigt. Vi kan väl ta och kopiera ett stycke text här och kasta in i foten också. Spara det där. Foten kan väl, vi kan lägga på en liten rubrik här också. Tar och pastar in en rubrik. Och så kan jag väl säga att det där är sidebaren. Och sen ner i foten så kan vi väl ta och kasta in en rubrik där också. Footer till exempel, så där. Sparar och allting blir jättetjusigt. Kan väl hoppa till webbläsaren och kolla. Reloada den där och ser vi att här har vi fått en header. Vi har fått en rubrik och en sidebar. Och vi har våran footer här nere också. Strålande. Så där, vi tar väl och fortsätter lite grann. Jag vill att stila om det här lite grann. För jag har ju mina H2-taggar. Vore ju lite kul om de kunde vara lite snyggare. Så på H2-taggen. Där vill jag ha en, kan väl ha samma font som vi har sedan tidigare. Om jag säger font size 2 rems. Och sen ska vi ha dem lite feta också. Vi säger font weight bold. Och kan väl lägga till en liten margin bottom på den där 0,3 rems marginal på det där. Sedan, den här header-texten där, den kan vi snygga till lite grann. Vi gör den som en rubrik. Säg att den får vara en H1. Sparar och så blir det snyggt. Så, nu kan vi säga som så att ta och kopiera det här blocket. Pastar in det där och säger nu att H1 ska ha font-sizen, säg 4 rems. Kan vi kolla hur det blir. Inte någon marginal neråt. Den ska ha en annan färg, tänker jag. Vilken färg, det kan vi ju se senare, men så där. Tar och reloada sidan och ser vi här att vi har fått lite snyggare text på de här. Jag tycker nu att vi kan ta och ge lite mellanrum mellan de här. För det ser verkligen ut som saker och ting är uppchoppade bredvid varandra. Jag vill ha lite spacing mellan mina kolumner. Och med grids så är det där smidigt. Jag säger helt enkelt här någonstans. Gap. 20 pixlar till exempel. Reloadar och ser att jag nu fått 20 pixlars mellanrum här. Om jag inte vill ha gapen upp och neråt utan bara här mellan kolumnerna så kan jag helt enkelt säga kolumn gap 20 pixlar. Sparar och testar. Då ser vi att vi bara fått de där. Om det bara är mellan raderna jag vill ha så säger jag row gap. Och då ser vi att de åkte ihop här men jag får gaps här istället. Det jag tänkte mig var
kolumn, gap. Spara och testa. Hela tiden spara och testa. Sådär. Jag vill ha lite padding här inne i main-delen och i sidebar-delen och i footer-delen. Så under sidebar-delen kan vi lägga på en padding på ett rem exempelvis. Samma vill jag ha i de andra. Så där sparar och testar. Ser vi att jag har fått lite padding här inne och så har jag fått lite mellanrum här emellan också. Så där. Jag tror och tar bort mina hiskliga färger nu eftersom det här verkar funka rätt så okej tycker jag. Så nu stämmer ju alla grids som jag vill ha dem och de ligger på rätt ställe. Så nu kan jag ta bort de hiskliga bakgrundsfärgerna som jag hade där och få den här sidan. Headtexten, den vill jag jobba lite med. Jag vill ha den i mitten. Så jag säger text align center på den här texten. Sen kan vi ha en lite roligare färg på den här också. För att få roliga färger. Låt oss säga att vi tar och väljer en färg. Om vi vill ha en roligare färg så hovrar jag över där. Och får upp en färgväljare. Låt oss säga att jag vill ha... Wow, vad är jag? Sådär. Lite gulish kanske på den där. Så. Här uppe står det vilken färgkod jag får. Om jag trycker på den en gång, för nu är det en RGB-siffra. Trycker på den en gång så får jag istället den här vanligare varianten. Så, då har vi en färg. Jag tycker det var lite ljus färg. Ta något lite mörkare. Något åt det turkosa hållet kanske. Lite blåish. Den färgen, exakt den färgen får det bli. Sparar, studsar webbläsaren och reloadar och testar. Ja, det ser vi. Nu har vi fått en centrerad header som ser lite bättre ut. Texten här, jag tycker den är lite stor. Så vi tar i body och minskar ner den. Ett rem exempelvis. Stämmer lite bättre, tycker jag. Så, fotertexten. Det är ju ett långt stycke text. Om jag nu skulle vilja ha den här i kolumner istället så är det jättesmidigt att fixa. I foton så säger jag helt enkelt columns 3. Reloadar. Och vi ser att min fotodel har fått 3 stycken kolumner. För att göra det lite tydligare, låt oss säga att vi sätter en bakgrundsfärg på den där, ganska mörk. Får vi ändra textfärgen till någonting lite dovt också. Exempelvis sådär. Så vi får mörkgrå och ljusgrå text. Så där syns det lite bättre. Ser lite fotriggare ut. Sådär. Låt oss säga att jag vill ha en sidebar på sidan här. Inga konstigheter alls. Jag tar i HTML-filen. Och gör en ny sidebar. Vi kan väl ta och lägga den här. Vad ska vi kalla den? Div.left. Dåligt namn, men okej. Okay. Och så tar vi lite text och skickar in i den där. Div.left. Sådär. Nu vill jag ändra lite på min layout här. För om vi tittar på webbsidan, nu ser det helt knepigt ut. Nu kommer den längst ner här. Den vet inte var den ska placera den helt enkelt. Så om vi tar istället och den här left som vi skapade oss där. Låt oss säga att vi namnger den där. Och vi ger den namnet grid area och kallar den för L som är left. Jättebra. Kan ge den lite padding också. Så jag inte glömmer av det där. Så. Nu vill jag ändra min layout här. Och det enda jag behöver göra för att få in det. För jag vill ju att main ska vara 2 kolumner i mitten. Sen ska sidebaren vara där. Och sen så vill jag ha den här nya left. Så jag tar helt sonika bara och skriver L där. Sparar. Och så hoppar vi till webbläsaren. Vi såg hur det såg ut förut. Och så kör vi en reload. Och ser att vi har fått... en ny kolumn här. Så nu har vi en 3-kolumnare. Och så har vi 2 kolumner i foten. Om vi vill ändra 2 kolumner i foten. Eller sätta 2 kolumner i foten. Ändra det till en 2. Schmuck. Vi kan väl lägga på en rubriktext på den där
Och så här har vi en rubrik. Pastar in den och så kallar vi den för left side. Vart det lite stort här. Man skulle kunna ändra storlekar och så vidare. Men ja, det får funka. Så, left side och mitten och sidebaren till höger där. Lite mycket space emellan. Det tycker i alla fall jag. Vi kan väl ändra lite space emellan. Grid, column, gap. Vi får leta efter gap, gap, gap. Eh, 20 pixlar. Nu vart det lite att ta i. Säg 10 pixlar. Fortfarande lite, lite. Vi tar bort column gap. Funkar lika bra det där. I och med att det är padding och sånt där. Sådär. Om jag nu vill göra den här en responsiv variant. Så vad behöver jag ändra? Ja, inte mycket alls faktiskt. Kan väl ta och göra det. En responsiv del lägger vi till här. Responsiv. Vad vill vi ändra på? Media, screen, and, och nu ska vi ha lite mindre size. Om vi hade, nu ska vi se, vad hade vi? Reppen var 770, låt oss säga att vi drar till med 500 pixlar. Vad ska vi säga då? Max with 500 pixlar. Okej, vad vill vi ändra när det är 500 pixlar brett? Om vi tittar på sidan, sparar och tittar på sidan. Vad vill vi ändra för att veta när 500 pixlar är? Högerklick och granska. Då står nämligen pixelantalet här uppe. Om jag kommer ner på 500. Typ här. Då vill jag ändra layouten lite grann. Då vill jag ha main-delen tvärs över. Och sen så vill jag ha left och sidebar under varandra. Vi löser det. Så, på samma sätt som vi använde det här för att göra grid template areas. Så kopierar jag den texten som jag vill ha. Och sen så tar vi väl helt sonika och fixar det där. Det är för min wrapper som jag vill ändra saker. Rappen har vi där. Jag sparar hela tiden för att kunna se skillnader. Headen ska gå över hela. Vidden på den här ska vara 100%. Det är det viktigaste av alltihopa. Sen vill jag att headen ska gå över hela. Nu ska det bli två kolumner här tänker jag. Så där ska det vara main längst upp. Och sen ska det komma left och sidebaren. Så på det sättet har jag layoutat om alltihopa. Nu ska det vara två kolumner. Headern ska ta upp hela delen. Sen kommer main. Sen kommer left side och sidebaren. Och vi kan väl ta ändra lite grann på den här footer också. Footer. Och vi hade ju lite kolumner där, två stycken. Vi tar och säger att vi vill ha en kolumn istället på foten. Sparar och testar. Där smakar det till. Vi ser nu att maindelen tog där. Headdelen tar upp hela ytan där uppe. Sen kommer maindelen. Wow. Sen kommer left side och sidebar som tar upp hälften var. Och sen i foten fick vi nu en kolumn. Snice it. Fast jag tycker där. Jag hatar den här sidskrollen som är där. Så när jag kommer in och slår i min box här uppe. Kan väl titta när det händer. När jag kommer in och slår i min box. Där uppe någonstans. Där vill jag att något ska ändras. Jag gissar på, min jädra, den försvann ju här, men jag gissar på att min bodydel, jag kan ju se den här nere, eller vi tar rapperdelen här. Jag ser att rapperdelen, när rapperdelen går ner och blir 790 pixlar. Så
Så på 790 pixlar vill jag att någonting ska hända. Så jag tar och lägger till en media query för det där. På 790 pixlar. 790px. Okej, vad ska hända då? Det är wrappern. Och wrappern ska få en vid på 100%. Inget annat ska ändra sig. Sparar och testar. Sådär. Fint, fint, fint. Och sen så ser vi här. Sidescrollen är borta. Och allting blir smooth istället. Tills vi kommer ner på 500. Smooth, smooth, smooth. Och så säger det kabunk. Nu ser jag tydligt här att vi skulle kunna lagt in brytpunkten tidigare där. Nu har jag satt att wrappen ska bli 100% på 790 pixlar. Så när jag går ner behöver jag inte ändra någonting. Absolut inte. Så. Reload och allting blir fint. Allting blir så fint, så fint, så fint. Så där. Nu har vi gjort den här. Och vi har använt oss av CSS grids och alla tänkbara hjälpmedel som vi hade till buds. Det där var väl bra. Hejdå.